Ei, tähän tuli aiemmissa alussa. Silloin oli yhden samalla. Kaikki ei tiedä. Tuota, että on olemassa paljon asioita, mitä on tullut. Mä ajattelin, että se olikin ihan meidän joku omaisesti. Mekin ollaan kopioita. Joo, tietenkin. Suomi on kopioinut kaiken. Kaiken. Mutta Runeberg on... Rostrand för mig. Så har jag Fassers äldsta konditori. För de som eventuellt skulle ha missat det, så är alltså Fazer ett finskt företag som bland annat säljer choklad. Men dock så är ju förstås släkten inte finsk från början, utan som man hör på namnet, tyskspråkiga från Schweiz. Kvart i nio, måndag faktiskt. Måndag morgon. 1 maj 2023 så är det väldigt, väldigt tomt på gatorna fortfarande. Det är lite folk ute, men det är ganska tomt. Men folk har väl inte vaknat än från gårdagens valborgsfirande. Här har vi observatorieböcken i Helsingfors. Klockan är strax före 10 på förmiddagen den 1 maj. Och det här är alltså stor skara människor som samlas för att fira Valborg tillsammans, oavsett samhällsklass, modersmål, allt. Så här ser det ut när ett folk firar tillsammans. Och nästan högst upp på observatoriebacken så har vi observatorietornet. Och vi väntar på några som avsikten ska spela lite fel, tror jag. Strax efter 3 på eftermiddagen, fortfarande 1 maj. Och solen visade sig och folk har vaknat upp från gårdagen. Så jag tyckte det var fullt för några timmar sedan, men jag hade uppenbarligen fel. Nu är det fullt på riktigt här på... Vad hette det här stället? Brunnsparken. Brunnsparken, ja, i Helsingfors.
Hur många människor tror vi att det är här just nu? 10 000-tals. 10 000-tals? 10 000-tals, jag säger 10 000.